Finns det något bättre sätt för en potentiell arbetsgivare att lära sig mer om dig än att fråga dina tidigare arbetsgivare? Att tänka på när det gäller referenser. Varför referenser? 1. Referenser kompletterar ditt CV. Det ger en mer heltäckande bild av din kompetens och arbetsmoral. 2. Det ger dig självförtroende när du talar om dina starka sidor, eftersom att du vet att de bekräftas av dina referenser. Vem ska man välja? Hitta någon som känner dig som yrkesperson och som du har en bra relation till. Som en kollega, chef eller kund. Om du inte har någon direkt arbetserfarenhet kan du kanske fråga en lärare eller mentor som känner dig och vet vad du kan. Undvik att fråga familjemedlemmar eller vänner. Kom ihåg att alltid fråga före intervjun om personen i fråga vill vara referens åt dig. Och berätta om jobbet du söker så att hen är förberedd. Sammanfattningsvis, en referens ger en helhetsbild av dig, känner dig som yrkesperson och ser positivt på dig och är förberedd på intervjun. För fler tips, gå till manpower.se.